Det här är då en liten skulptur som vi gjort tillsammans för några år sedan, eller va? Ja, vad var det vi sa? 7-8 år sedan. Det var ett riktigt roligt projekt. Non-violence, och det då går till att stoppa våld och elände. Ja, vi slog faktiskt tennisbollar. Vi doppade tennisbollar i färg som vi slog på en sån här staty, en större. Den var en gånger en meter någonting. Det här är en liten... en miniatyr av den. Jag är ganska glad att vi slapp måla. Slå tennisbollar kändes lite tryggare för mig. Jag tror jag är ungefär lika bra tennisspelare som han är konstnär. Jag tror du är bättre. Mycket bättre.